Sova i natt då? Jag tycker vi är i den där kråkiga stugan. Jag tycker att den borde vara kråkig. Men jag vet verkligen som i våran. Jag såg en stuga. Vilken färg vi gjorde stugan på bilden. Nej, men detta är våran. Vi är ett stort sällskap. Och mycket packning, ja. Vi får se hur det ska gå. Vad mysigt det var här. Vilka ska vara med och leka kull? Jag. Okej, Lin, vill du vara med? Ja. På kull! Vill du vara med och leka kull? Vi tar mig! Skärp oss! Jag svalde biljet! Aurora svalde biljet! Aurora! Det här är Aurora, kolla. Hon har svält en bi. Hon spelar ut den nu. Aurora sväljer en bi. Andas ut. Nej, det är inte ut. Hon sa andas ut. Andas ut. Det finns att jag andas ut. Och sen ser ni. Okej, vem ser ni att ni spagat? Jag kan. Men kan du? Kan inte alls. Ja, kan du filma? Hej, det där är när jag går miss på gå. Ja, jag kan inte. Så. Jag gjorde det. Ska jag då? Ja, det här är mina hår. Det där är split! Är det där att gå ner i split? Bra! Jag gick inte ner igen. Jag gjorde ett split. Kolla, vad är det, Melvin? Kolla äpplen. Oj, äpplen utanför stugan. Grill. Wow. Den är sund. Oj då. Nu bor vi i, det heter den lilla staden här. Den här stugbyn som vi bor i nu. Så mysigt. Och imorgon går vi in på Astrid Lindgrens värld. Så idag får ni följa med när vi grillar och när vi är högljudda kanske och när vi leker och sådär. Hur går det, Melody? Var det fint här? Var ska du sova i natt? Upp eller nere? Härligt! Vad tycker ni om stugan? Vad tycker ni om stugan? Utav barnen vill följa med mig och utforska den här lilla staden lite. Det är Ninja Spagat! Då drar vi! Den ska nog bara vara där, Aurora. Den är väldigt gammal. Va? Ser du det? Är
Och här är ju en liten lekplats. Kan vi gå dit? Ja, kom. Här är vi på skolan. Åh, vilken mysig skola. Oj, vilken sträng fröken. Nej, inga choklader. Ut med choklad. Ut med choklad. Nej, häll i det. Så färdigt inget. Okej. Vi ska börja med det svåraste mattetalet. Här hade det varit mysigt att sitta ikväll. Åh! Oh. Här var en mysig stuga att leka i. Undrar vart man kommer i trappan. Man ut från ruskanan. Aha! Men titta vad mysigt! Oj! Ja, du kan hoppa på, för du kom också fram sist. Det får plats tre. Vilken härlig gunga, va? Gungsoffa. Nej, den ska jag gunga. Snart får ni turas om. Nu har jag fått en bild av Zärna. Det väntar, jag vill inte att alla springer när jag säger det, men det väntar en liten överraskning när vi kommer dit. De har dukat fram massa finheter. Vad tror ni om det? Hoppas att det är att de tar bort flugan från mitt öga. Ja, men det kanske de gör. Vilka fluga? Har du kommit in? Nu ska vi se här. Oh la la! Oj, oj, oj! Mamma, du vill ha jättemycket godis med oss. Vi ska göra en jul! Var det detta ni förväntade er? Ja. Var det det? Och vad gör ni nu då? Grilla korn. Kom, kör på min gård, den är ju inte varm. Nej, inte nu. När vi var, vad heter det, mamma, Liseberg! Nej, inte Liseberg. Minns ni när vi var på Arkenså? Ja. Men jag minns nu när vi var på Arkenså, då rörde jag till Snäsa, minns du det? Just det. Du menar Slottsskogen? Ja, Slottsskogen. Mm. Var har ni varit där igen? Ja, vi kan åka dit med dig någon dag också. Med Maja var vi där. Vi ska gå till lekplatsen! Nu ska vi gå till lekplatsen! Nej, inte på axlar! Nej, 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 nej! Nej, inte mamma, kan inte! Här var en ny lekplats som vi kunde... Ah, wow! Mamma, kolla på mitten! Titta, vad fint!
Och här finns ju verkligen mycket lekmiljöer. Oj, vad roligt! Snyggt! En fontän! Ja, en fontän! Fontän! Visst var den här lekplatsen riktigt kul? Ja, vi ska göra en sjö. En vad? Vi ska göra en affär. Det är så här min mat som jag gör. Vad har du att bjuda på då? Vatten? Vill du att jag ska hämta lite vatten? Vänta, ska vi tvätta dem här? Okej, jag hämtar lite vatten. Och häller i vatten. Har jag lite ouppfostrade barn? Okej, lite blommor. Åh, vad fint ni har gjort. Nu är det faktiskt snart läggdags. Vill du ha några förfriskningar? Förfriskningar? Oj då! Oj, Melvin, inte kasta vatten på kompisarna. Okej, tjejer och killar, hur har det varit idag? Bra! Bra! Vad har varit det roligaste med hela dagen? Pippi Långstrump till låten! Oj då, allt och det där. Jag tycker nu är kul att ligga och sköna. Ska alla sova där uppe? Ja! Vad skönt, då får vi vuxna i varsin säng. Nej, där får ni sitta. Men där får en vuxen sitta. Där får en vuxen sitta. Kommer där ni att somna nu då? Ja! Ja! Åh, vad bra det låter. Har ni något att säga nu då? Hej då! Ja, och imorgon så filmar vi inne på Astrid Lindgrens värld, eller hur? Imorgon! Hej då! Jag är mitt inne. Vad är det du vill säga? Jag är mitt inne i skräckfilm. Oj då! Okej, hej då! Hej då! Godnatt!